Hej allihopa! Många frågar mig varför jag talar många språk och hur jag lär mig dem. Jag ska försöka besvara dessa två frågor kort. För det första har jag alltid haft intresse av att lära mig olika språk eftersom jag tror att jag genom att känna till andra språk kan interagera med andra människor. Låta mig lära mig och förstå olika kulturer. Och en lön är mig möjligheter att delta i olika projekt. Hur lär jag mig ett språk? Jag anser att man först måste ha kärlek och passion innan man kan lära sig något. Det hjälper mycket. Personligen lär jag mig språk genom att lyssna och kommunicera med infödda talare. Jag tittar också på filmer på det språk jag lär mig. Även om jag inte förstår det mesta av samtalet eftersom det hjälper mig att lyssna. Jag läser böcker. Jag lär mig på YouTube. Jag tar många läsningar och lär mig nya vokabulärer varje dag. Det är allt.